Tja. Tja, tja, tja. Har du grejerna? Mm, jag har grejerna. Har du pengarna? Ja. Är det okej om jag bara smakar lite på det innan vi kör? Du vill testa grejerna? Ja, precis. Ja. Gör det snabbt då. Skynda på då. Ja. Jag känner ingenting. Jag får ju ta mer. Det är såna grejer man måste ta mycket av för att det ska kännas. Där. Får jag testa en liten till bara? Det kändes som att jag inte kände någonting bara. Jag har tagit kokain innan och då... Var inte rädd. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det smakar. Jag vill testa igen. Fan, nu känner man att det är en hjärna. Fy fan, det fräter i huvudet på mig nu. Om vi tar lite till va? Lite. Nu kan vi nästan lika... Sitt pissar också eller? Kommer bananbåten här. Provsmaka lite. Där ja. Det är min kille. Där ja. Åh fan alltså. Men vad gör du annars då? Va? Vad jobbar du med? Du kommer att bara ha kul med mig. Jag jobbar som revisor. Jag vill inte alltid vara revisor utan jag gör ju drum and bass musik också. Jag gillar drum and bass. Ja, jag är gammal trummis. Jag kanske skulle komma och lägga några beats. Det hade varit så jävla roligt. Alltså gör drum and bass med riktiga trummor bara. Ja, visst. Okay. Lyssna på det här då. En idé som jag aldrig sagt till någon. Jag tänker så här, du vet skor som vi har på oss nu. Snygga skor då förresten. Var har du köpt dem? Jag vet inte. Tänk dig skor, fast istället med snören så har man dragkedja. Fan, vart bor du någonstans? Jag är lite här och där. Du bor inte här va? Nej, jag är som guldkund på Best Western så jag bor lite här och där. Fan, Best Western är bästa hotellkedjan. Jag tror att vi kan typ lira där. Alltså, fattar du det? Drum and bass på frukosten. Scrambled eggs and drum and bass. Vi är som husband på Best Western. Ja, fan. Skål på det. Polare har gjort en så jävla ny fet låt. Vänta, kom in där. Jag tänkte Ibiza längst fram, när vi har tjänat alla pengarna. Ja. Men känner du den här killen som har gjort det här låten? Jag träffade honom en gång, men vi känner verkligen. Fan, vi borde ringa honom. Han borde komma hit. Ja, han borde och så kan vi berätta om dragkedjan för honom. Fan, vi börjar bara hitta någon och bara döda en person. Ja, jag vet. Alltså, jag kan alltså, kramma gad. Vet du? Vill man bara använda rullsen emot sig. Ja. Det är fan vilken kväll ändå. Så jävla trevligt. Ja, allt gick åt oss. Fan, det känns som att jag träffade en riktig polare. Alltså, som en bror. Ja, jag känner samma. Jag visste inte att man kunde ha så här roligt med ladd. Ja, det är bara, det är en grej bara. Det är inte kokain. Det är vetemjöl, jäst, salt. Valmofrön. Har inte du ont i magen? Nej. Känner du det bra eller? Det är bara spänn. Det spänns så jävla. Måste till sjukhus. Jo, men vi får inte åka sjukhus. Jag ringer från Stockholm. Jag känner en kille. Han är läkare. Jag ringer så åker vi dit. Det kommer en jävla taxi! Hör du taxi? Taxi. Jag är här. Jag får inte gå. Andas. Det är så bra. Jag är 6 centimeter uppen just nu. Du måste andas. Andas djupt. Vad har jag gjort så här åt mig? Det här är katastrof. Det här är det bästa jag någonsin sett. Det här. Det kommer gå bra. Du måste ta djupa andetag. Gäller bara Krista som aldrig var. Kommer. Låt en. Det blev en liten barkis. Nu ska jag få gå till pappa. Jag hade en väldigt fin barndom, men jag fick uppleva mycket saker och göra mycket som var roligt tack vare min fina far och hororna såklart. Men allting vändes upp och ner en dag när min far kom in på mitt rum. Barkis, det är en grej vi måste prata om, du och jag. Vadå? Ja, du behöver inte vara orolig. Det är i all välmening bara, men jag är orolig för dig. Jag var inne på ditt rum häromdagen.
Vad gjorde du på mitt rum? Jag skulle bara hämta smutsvett. Du lägger ju fortfarande inte smutsvetten i korgen där ute som vi har pratat om. Och då hittade jag en grej under din säng. Ja, du vet kanske vad jag pratar om. Hittade den här under din säng. Och du vet väl, ja, mer än jag vad det här är. Det är marijuana. Droger. Men pappa, har du aldrig tagit några droger? Du är resultatet utav droger. Ja. Och det var min historia. Tack så mycket. Stort tack. Barkit! Har du sett Barkit? Har du sett Barkit? Ja, det där borta! Barkit! Barkis! Har du sett Barkis? Har du sett Barkis? God kväll. Idag har inspirationsföreläsaren Barkis dessvärre avlidit. Han blev enligt utsago mördad av komikern Babben Larsson. Och nu ekonomi. Storslam för gympaskor med dragkedjor. Milslånga köer efter det nya släppet idag. Och till skaparna kan vi bara säga grattis.